anledning för dig att följa mitt råd, stanna kvar. Jag vet att det finns en stark anledning för dig att följa mitt råd, stanna kvar. Stanna här hos mig. Jag vet att det finns mycket kvar för oss att ge. Jag hoppas du stannar här hos mig. Någon måste berätta turen.